bilen har släppt fältet och de är iväg. I andra spår 2 Wishing Stone, längre ut nummer 4 Kadett C.D., längre ut 6 Formula One. 4 Kadett C.D. går till ledningen in i svängen, fram på utsidan kommer 6 Formula One. I ryggledaren har vi 2 Wishing Stone. I tredje spår hänger 7 Classic men som är på väg framåt. Vi har dem strax ur den första svängen med 4 Kadett CD i täten. Får här nummer 7 Classic men på utsidan. Då tar Ludde Satsvia tredje spår. Här kommer 3 Raja Mirchi. Samtidigt som 4 Kadett CD passerar halvvarvet på 10,9. Då är nummer 3 Raja Mirchi i täten, drygt 1500 meter ifrån mål, följd av 4 Kadett CD. Först i andra spår 7 Classic men, tredje invändigt 2 Wishing Stone. Vi har som 2 i andra spår nummer 6 Formula One. Har bakom sig i tredje utvändigt 5 Hard Living. Sedan följer i fjärde utvändigt nummer 11 Carlito Brigante. Ledande 3 Raja Mirchi är på väg upp för att passera 1000 meter, kommer till kilometern på 14,0. Vi har dem strax ut på slutrundan i Konung Gustav femte spokal 2011 med 3 Raja Mirchi i ledningen, 7 Classic men på utsidan, ryggledaren för 4 Kadett CD, andra utvändigt 6 Formula One, tredje invändigt 2 Wishing Stone. Som 3 i andra spår nummer 5 Hard Living, har bakom sig nummer 11 Carlito Brigante. Sedan följer i andra spår 12 Friction och 8 Winsong Sisu. De är ute på den sista bort upp till 1500 meter där 3 Raja Mirchi passerar på 14,1. Jämnt tempo på nummer 3 Raja Mirchi som strax går in i slutsvängen. Då kommer Erik Adjelsson med 6 Formula One. Nummer 6 Formula One rundar och är nu först i andra spår när vi har dem 400 meter ifrån mål. 3 Raja Mirchi i längdens ledning med 6 Formula One på utsidan. Luckan har kommit för nummer 2 Wishing Stone som nu kommer via tredje spår. I rygg på ledaren finns nummer 4 Kadett CD. Först in på upploppet Raja Mirchi. Här kommer Formula One i andra spår. Här kommer 2 Wishing Stone i tredje. Raja Mirchi, här kommer Kadett CD på stretchen. Det är Wishing Stone långt ut i vanan som har lite grepp kort för mål. Det kommer att bli fransk dans och amerikansk. Wishing Stone, Jean Michel Bazire.